Och Ida Sundberg tar också emot vinnarchecken. Och här räcks pokalen över Ida Sundberg i Pixbo Wallenstam. Mästare av Champions Cup 2016. Guldhattarna på, såklart Sundberg då, som spelade dubbelt egentligen hela semifinalen och slet för sitt liv för att ta sitt lag till den här finalen. Ja, gjort en jättefin turnering. Tagit jättemycket initiativ, en enorm bollvinnare, och när de kommer ut med bollen så fortsätter de ju våga gå framåt också. Så att, en världsspelare.